Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Idag ska vi öppna lite mindre varianter utav Rituals adventskalender. Och det här är den som kostar 650 kronor och jag har köpt den här från Åhléns. Det bästa med Åhléns det är att man kan använda sina personliga erbjudanden. Du vet 15% på helt köp eller 20% på en valfri vara på skönhetsavdelningen etc. Och det gjorde jag när jag beställde den här busen ifrån Rituals. Det här är alltså den mindre, den större fick jag skicka till mig från Rituals, det var jättebra kalender. Så jag har stora förhoppningar på den här. Den är så himla fin i år. Det är som ett hus och sen de här liksom vek man upp. Skitsöt kalender verkligen. Jag vet att många av er redan har köpt den här eftersom det var det här lilla erbjudandet på Rituals förra helgen. Var det ett erbjudande som man kunde köpa den för väldigt billigt. Så jätteroligt. Men jag tänker att vi kör igång. Glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Jag öppnar jättemycket skönhetsadventskalendrar på min kanal. Och det är ju så himla roligt att se vad ni tycker och tänker om saker. Så lämna gärna en kommentar här nere. Och använd givetvis mina reklamlänkar här nedanför. Så att jag slipper gå i personlig konkurs. Men här, nu kör vi tycker jag. Super fin kalender verkligen. Jag kommer behöva min lilla pincett som jag inte vet vad den är. Ska jag använda någonting annat menar ni? Jag tar en hårnål. Nu ska vi se, ser ni någonting nu va? Det gör ni va? Här är lucka nummer ett. Åh, är det ljus även i den lilla? Brukar det vara det? Ska vi se här om jag kan få ut den. Det här är The Struggle med sån här som har luckor och inte uttagbara små lådor liksom. Det första är från deras Private Collection och det här är Savage Garden. En väldigt kryddig och lite mustigare doft. Härligt. Jag ska inte prata så mycket om den större Rituals-kalendern, men tyvärr så kommer jag behöva nämna lite saker i den här videon som är samma och så kanske. Men jättekul, första är ett litet ljus i alla fall i Savage Garden. Gud, jag borde snurra runt mig lite så att jag enklare kan se er. Undrar om ni skakar lite mycket nu, jag hoppas inte det går över. Här nere är lucka nummer två. Ooh, det här är en shower foam. Nu ska vi se här. Shower foam. Åh nej, vad de här är jobbiga att få ut. I Tulip och Japanese Jusu, deras shower gel. Och spoiler, den här fick vi den större också. Jag älskar shower gelsen, eller de här foaming shower gelsen ifrån Rituals. Jag tycker de är kanonbra. Och vi fick en hel del såna här i förra kalendern. Så jättekul, de här går ju alltid åt. Och de är verkligen fantastiska. Lucka nummer tre har jag här. Nu ska vi se. Ooh, här är det en doft. Hoppas att det är en, nej det är nog inte en rumsdoft, det är nog en kroppsdoft. Det här är, nej okej. Deep Sleep Pillow Mist är det här. Ifrån Ritual of Ying. Och det här tror jag är den, vi har pratat om det här lite tidigare, att den här serien som heter Ritual of Ying då, den hette någonting annat innan, jag tror Dao kanske. Jag är lite osäker. Och de har liksom gjort om den och några utav dofterna de här, i den här slipserien har fått i lavender och lite så. Den här luktar väldigt träigt och lavendigt, väldigt fräscht. Jag är inte så jättebig fan av hela den här sleeping mist grejen. När jag går och lägger mig så får det inte dofta för mycket för jag får väldigt lätt ont i huvudet och migrän och så. Här uppe är lucka nummer fyra. Vi ska se vad som gömmer sig här. Där i gömmer det sig ifrån Elixir-kollektionen Overnight Hydrating Hair Mask. Hittills så fick vi typ allt det här i den stora. Jag hoppas att det är lite annan variation på det. För att jag tror att många köper både. Om man verkligen gillar Rituals så är det stor chans att man köper både den lilla och den stora tror jag. Jättekul i alla fall. Jag visste som sagt inte att Rituals hade hår vård. Så jag måste definitivt kolla in Ritual sortiment mer. Det har jag inte hunnit. Trots att det är några dagar sedan ni fick den stora så har jag inte hunnit. Här är lucka nummer 5. Om ni undrar vad det som låter så gräver Harley ner sig i soffan just nu. Det här är från min favoritserie. Det här är Rituals av någonting som inte jag kan uttala, men det är den röda serien. Och det här är Hand Balm. Och jävlar vad den här luktar gott alltså. Jävlens. Älskar den röda, vi fick väldigt lite från den röda serien i den stora så jag hoppas att det är mer i den här för att det är min favorit. Älskar den, älskar alla typer av handbalms och handkrämer. Som sagt, just nu så använder jag den här som låg på mitt sminkbord. Det här är Rituals of Yin Instant Care Hand Lotion. Den har jag tyckt jättemycket om, men jag tror definitivt att jag kommer älska den här som är både ett balm för torr hud och min favoritdoft. I like it, det känns som att de har gjort dem
ingredienserna väldigt, eller förpackningarna väldigt mycket på senaste. För de ser så jäkla fina ut. Här är lucka nummer 6 och där är det ett ljus. Nu ska vi se här om jag kan ploppa ut det ljuset då. Det här ljuset är green cardamom. Den fick vi inte i förra. Här ligger lite stearin på sidan av ljuset. Ska bara skrapa bort det på grund av inte nice. Oj, den här luktar jättegott. Superfräsch, lite... Vad heter den? Green cardamom. Jag vet inte vad cardamom är. Är det verkligen kardemumma? Det tror jag inte. Jättefräsch i alla fall. Jag är inte så bra på att beskriva dofter och det här har jag pratat om många gånger. Men det är kul att göra ändå. Jättefräsch i alla fall. Lucka nummer 7 är här. Och det är, ja, den här pratade jag också om i den stora kalendern. Att är det någon ny doft som jag verkligen tycker om så är det den här Ritual of Holly. Och det här är då Body Misten. Den här fick vi också i den stora. Och den har jag redan sparat i min sparhög. Så den får åka till någon annan av er. Men helt fantastisk doft. Jag har faktiskt haft den på mig idag. Absolut älskar. Så roligt. Det var lucka nummer 7. Här nere är lucka nummer 8. Och nej. Det här är en av de serierna som jag absolut inte tycker om. För att den har triggat min migrän i så många år tidigare. Det här är Ritual of Sakura, deras body cream. Och jag älskar i regel... Åh. Body cream sen och den luktar jättegott. Men alltså jag känner direkt att jag bara, det här kan inte jag använda. Och det här är alltså då med rice milk och cherry blossom. Väldigt mycket cherry blossom doft. Så superkul produkt att få. Det är bara synd att det är just den vita serien. Vilket jag förstår att den är med. För den är hemskt populär, men jag fixar den inte. Och jag vet att det är många andra som också har problem med migrän, som har problem med den doften. Lucka nummer 9. Åh, nu blir Fredrik glad. Det här är Ritual of Samurai, deras hair och body wash. Och det här är, om jag har förstått det rätt, nu slängde jag iväg korken, jag får plocka upp den sen. Deras typ mansserie som de marknadsför till män. Och Fredrik tycker jättemycket om den här, jag får plocka upp korken sen. Så han blir jätteglad, han får den av mig. Lucka nummer 10, Fredrik ska ju också ha något här i livet. Då ska vi se, där är det en ampull och det fick vi också. I den stora kalendern. Det känns som att det är väldigt likt hittills. Det här är glow-ampullen. Det är alltså en sån här liten glasflaska som jag pratat om tidigare. Alltså en liten glasflaska som man bryter och det är serum här i då. Superkul att få. Jag har bara testat det och känner att jag har testat det färdigt liksom. 11 är här nere. Bröver 8. Ja, röd. Nu ska vi se här. Nej men snälla. Vad är det här? Direkt bara slänger vi allt i marken. Från den röda serien så har vi fått deras shower oil. Åh jävla vad den här luktar gott. Jag är så glad att det var just den röda, just för att jag tycker så mycket om den. Shower oils är också jättenice, någonting som jag gärna använder och som jag har använt en hel del från Rituals. Så jätteroligt verkligen. Oh, det här är en riktigt bra kalender hittills. Lucka nummer 12, en skrubbvante. Jag fick i alla fall den andra nu hörni. Jag pratar om det här är den stora. Jag förstår inte grejen med att skicka mig en. Ge mig i alla fall ett par hörni. Lägg av. Nu ska vi se. Om ni undrar varför jag är så himla hes idag, så är det för att jag fick en allergisk reaktion i morse. Så jag, där lucka nummer 13. Så jag, ja, jag är lite snorig och lite hes. Det har inte riktigt gått över. Så jag kommer behöva vänta till imorgon innan det verkligen har gått över. Förhoppningsvis. Eller när jag har fått en sån allergisk reaktion som jag har fått, så brukar det ta faktiskt några dagar innan jag helt är tillbaka. Men vi får se. Det här är Wild Fig. Min favoritdoft i husdofterna. Ifrån Rituals. Och den här fick jag också i det stora kalendern. Jag är jätteglad att den är med igen. Så det är min favorit. Och den här... har jag redan börjat bränna vid den lilla då som jag fick nyss i... den är redan börjat bränna. Så jag är lite sugen på att köpa en sån här stor. För det var länge sedan jag hade en stor sån här. Helt fantastisk. Absolutely love. Lucka nummer 14. Nu ska vi se här. I lucka nummer 14 så är det också en liten... Nu ska vi se här. Shower gel i alla fall. I Rituals of Karma. Karma. En, ja, den där ser ut att ha läckt lite i luckan, men det gör ingenting, den ser ut att vara ganska komplett. En liten shower gel i alla fall, det är med Holy Lotus och White Tea. Riktigt fräsch. Exakt samma som i den stora.
Sedan är det lucka nummer 15 och där i är det en nagelfil. Det är klart att det behöver vara lite utfyllnad i en kalender som kostar 650. Det förstår jag. But I'm over it. Jag orkar inte fler nagelfilar alltså. Lucka nummer 16. Var är du min vän? Här uppe. Här lucka nummer 16. Och där är det en soapbar också i Ritual av Sakura. Så det är inte heller någonting som jag är intresserad av att ta kvar. Men luktar gott som sagt, men jag fixade det. Jag hade kanske fixat den faktiskt i en så här, i en tvål som man inte har liksom över hela sig och doftar hela dagen. Det hade jag kanske gjort, men det är inte värt för mig att testa. Eftersom det har varit en verkligen en trigger för mig. 17 då. 17 har vi här, och gissar jag på att det är en ampull till här då. Ja! Man lär sig storleken på luckorna till slut, hörni. I den här så är det, men satana. Vad jobbiga ni ska vara. Också en glow. Kunde de inte, var det exakt samma? Ja. Kunde de inte ha gett oss två olika puller? Okej, okay, det är bra att man får testa flera samma, men jag hade gärna tagit en annan. För jag vet att de har fler, de kanske inte har fler längre. Jag vet att det har funnits fler. Lucka nummer 18. Jag måste ge Rituals att den är fantastiskt enkel att öppna luckorna. Och förvånansvärt enkelt att få ut produkterna. Det är lite svårt för att jag sitter så här. Jag vill att ni ska se mig och jag vill att ni ska se kalendern. Men många såna här kalendrar som har små luckor är så svåra att öppna. So I'm very excited. Nu ska vi se här. I den här luckan så är det... Ah! Sminkservetter. Det här är från deras Purify-serie. Biodegradable cleansing wipes med moringa och holy lotus. Jag känner inte direkt någon doft. Jag är inte säker på att jag vill öppna dem ifall jag... De här är såna här grejer som jag gärna sparar, men de här har jag hellre kvar tills jag ska resa eller åka någonstans. Superkul, jag visste inte att de fortfarande hade makeup wipes. Jättebra plus att de är biodegradable. Jag hade gärna sett ett lite annat, det här är ju plast så det här blir svårt att återvinna. Jag hade gärna sett en lite plastbantad när vi ändå pratar om den typen av produkter liksom. Lucka nummer 19 är här nere. Och där är någonting ifrån Karma-serien, eller Karma, oklart. Och det här är alltså deras shower foam full of kindness. Den här luktar jättegott. Vi fick lite andra produkter ifrån den här serien i den andra. Men jättefin verkligen. Superkul med shower gelsen, eller foamen. Det gillar jag verkligen. Är det någonting jag verkligen kommer använda så är det ju de grejerna liksom. Lucka 20, den har vi här. Det är väl ett ljus till då? Ja, gud vad man lär sig luckorna hörni. Oj. Black Oud. Det här luktar också som jag pratade i förra kalendern och Emma kommenterade. Det här luktar som ett Emma-ljus. Ja. Mini candle. Transform your home. Jag såg inte att det stod saker i de här. Jag får nog läsa lite på insidan sen. Luktar jättegott ljuset men... Nothing that I will, inget som jag kommer att använda liksom. 21. Calming foaming shower gel ifrån Ritual of Ying. Den här kommer nog Fredrik att tycka om tror jag, och de här går ju alltid åt liksom. Man kan ju aldrig ha för mycket shower gel, ärligt talat. Inte ens jag som öppnat så här mycket kalendrar kan ha too many. Vi har fått 3 stycken shower gels och en duscholja. Mycket bra, bra variation på linjen också. Lucka nummer 22. Åh nej, jag trodde vi skulle slippa den här. Det här är ju den serien ifrån Rituals som jag inte tycker om då. Det är den orangea som har orange och cedarwood. Det är en skrubb, jättebra storlek, säkert kanonbra med avskydoften. Jag skulle inte kunna använda den om jag så fick betalt. Sorry not sorry. Lucka nummer 23, den näst sista. Där i är det Ritual of Hammam. Deras, det är ju eukalyptus och rosemary body cream. Superfräsch, Fredrik tycker mycket om. Jag tror att han har krämet så det räcker, men jag ska fråga honom om han vill ha den. Han gillar verkligen eukalyptus också. Så kul, men inte min grej. Inte, jag tycker inte illa om det på något vis. Det är bara inte min favorit liksom. Och lucka nummer 24, som är den sista, är då den här. Det är en shower gel. Och det är en shower refreshing foaming shower gel också i eukalyptusen. Så de matchar ju, vilket är kanoners tycker jag. Jag tror att det var alla. Nu la jag halva sminkbordet på golvet, men det är lugnt. Jag tror att det var alla luckor. Jag dubbelkollar alltid efter, öppnar den här och drar ut plasten så att jag inte har missat någon, för det är lätt hänt när man sitter här och filmar. Men en kanonkalender.
betydligt mindre pratat om det, för att jag pratar så mycket om alla de här produkterna i den stora Rituals-kalendern. Men återigen, jag tycker verkligen att Rituals har steppat upp sitt game i år, och det märker jag både på den stora och den här, så jättekul. I bilden nu så får ni en liten sammanfattning av allting som är i kalendern. Supervacker kalender, superfina produkter, mycket bättre än vanligt ifrån Rituals, bra blandning, olika dofter etc. Jätteroligt verkligen. Så bra jobbat, jag lämnar reklamlänkar till den här kalendern nere i beskrivningen. Glöm inte bort att använda dem när slash om ni handlar några kalendrar överhuvudtaget. Tack så mycket för att ni tittar på den här videon. Glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Och sen syns vi igen i min nästa video. Hejdå!